Den tredje synpunkten har att göra med jämställdheten, det vill säga med tanke på att det finns väldigt mycket viktiga målsättningar och projekt som har att göra med jämlikhet och jämställdhet som vi borde få vidare under den här riksdagsperioden. Några exempel är till exempel en reform av föräldraledigheten, reform av translagen och också att fullborda den här jämlika äktenskapslagen. Så ser jag det som väldigt problematiskt och oroväckande att partierna inte ens har lyckats fullborda jämställdheten i fråga om regeringsförhandlingarna, utan vi har sett en väldigt skev könsfördelning i fråga om regeringsförhandlarna och kvinnorna har varit klart underrepresenterade. Så det bådar inte heller gott i fråga om den här konkreta politiken, anser jag.